Här har jag försäljningskontraktet med Steel Corporation. Och härmed, river jag sönder det. Ja, vad gör du? Du tar tillbaka kontraktet. Tack för det, Kim. Hon gav dem till mig och lät mig bestämma om jag ville skicka iväg dem eller inte. Kim, vad hände? Ja, hon kom på andra tankar vad som var viktigt här i livet. Nej, men det blir inget uppköp. Nej, allt är avstyrt. Men var är de nu? Ja, jag vet inte. Hon har blott Stockholm. Men älskar du jakt? Nej, men förlåt. Jag tappar visst kontrollen lite. Mycket obehagligt och ytterst ovanligt. Men alldeles rätt och äntligen dags! Vänta. Du, det kommer någon här borta som väldigt gärna vill få träffa dig. Ja, det är han. Hej, Erik. Ja, det är mig som du letar efter. Jag är din far. Vad fan? Hej. Konstigt att träffa din bror. Alex, det här är Erik.